Det här är inget bra tecken. Att utbilda är mitt begär, och det är därför jag är här. Att inspirera sinnen och visa vår värld där utan. Vi kan inte låta honom se kaoset hans råd har skapat. Den längsta resan börjar med ett litet steg, och varje mil går fortare om du inte är feg. Så ta mitt råd, det blir du glad att du gör. Ditt sinne är som en fallskärm, öppet ställer om. Så stäng inte ut de orden som jag säger här idag. Så ta mitt råd, det blir du glad att du gör. Innan du dömer någon, gå en mil i deras skor. Du kan lika väl försöka, du växer och blir stor. Ledsen Terry, jag är sjuksyster, ingen artist. Ni ska alla till sjukhuset nu, jag ringer en ambulans. Så kom nu hit då. Var och en kan förstå vad förändringen du vill se. Ta mitt råd, det blir du glad att du gör. Du vet att det som inte dödar bara stärker. Och om det blir fel, ja då kanske det verkar. Men imorgon mår du bättre, lyssna på mig. Så nästa gång ni är vilse, kom in.